Ni avsätter 250 miljoner kronor ytterligare för att bekämpa den kriminella ekonomin. Hur allvarligt är läget? Ja, men det är väldigt allvarligt. Det är stora summor pengar som går från offentliga medel till kriminella eh, gäng och som i slutändan finansierar delar av de skjutningar och sprängningar som vi ser i vårt land. Så det här är oerhört allvarligt och naturligtvis, självklart ska våra skattepengar gå till välfärdens kärna och till många andra viktiga aspekter. Vilka resultat hoppas ni på med den här satsningen? Att det ytterligare ska öka möjligheterna för myndigheterna att kunna jobba aktivt för att strypa den kriminella ekonomin genom att lättare upptäcka bidragsfusk, genom att och upptäcka felaktiga utbetalningar och också kunna ha vassare verktyg för att eh, kunna bekämpa detta. Även tullen får pengar till tjänstevapen, hur viktigt är det? Ja, men det är viktigt för att tullen ska kunna och våga utföra sitt uppdrag och för att enskilda tulltjänstemän ska våga utföra sitt uppdrag. Gör de inte det, då har ju de kriminella elementen vunnit. Och därför är det väldigt viktigt man också, att rättsväsendet i stort har de befogenhet och de, den utrustning som behövs för att kunna utföra sitt uppdrag. De här pengarna är för i år. Ungefär hur mycket pengar kommer ni, kommer ni avsätta till hösten? Ja, men det kan inte jag säga nu utan det presenterar vi i september eh, vad det gäller höstbudgeten. Men det här är en förstärkning nu under 2024. Och det visar ju ändå på att det här är en viktig prioritering för regeringen och att regeringen tar det här problemet på allvar naturligtvis.